Da ska vi visa lite olika tillbedningsmetoder av tre helt olika typer kött. Först så ska vi visa en liten bit om koking. Då har vi ett färdigt blancherat köttstycke som vi ska koka I källe. Då har jag oxekraft för vi har ett stycke oxekött som är blancherat som är med grönsaker, förhållsvis de fyra stora, alltså gulrot, lök, purre och selleri. Som är varmet upp och så tar vi det blancherade köttstycket och lägger I källen. Och så ska det rätt och slett bara kokas. Där är det viktigt att få det upp till kokepunkten och så ska det bara stå och småfuttra, det ska inte fosskoka. På med lock så vi bevarar all den goda aroman inne I källen. En annan måte att koka på. Det är ju att dampa. Nu har vi ju såna fina fancy ugnar som har damp och både kombination av damp och stek och väldigt mycket. Så då kan jag visa ett exempel på det också. Här har vi salta lammebog som brukas till många olika typer rätter. Detta kan självklart lika gärna kokas I en kele, men det funkar helt fint och dampa det I ugn. Salta köttstycken syns jag personligen är gott att dampa I ugn. Så lägger vi det I en back. Det är alltid grejt att bruka en back som inte har hull I sig för det är alltid gott att få lite vätska I så att den inte tördamper hela tiden. En sån typ av salt lammebok som det må gärna dampas I en timme och halvan för han blir färdig. Och nu har vi självklart ett stycke som har stått en timme och halvan I ugnen. Det har faktiskt stått en timme och 6 minuter nu utifrån det jag såg på ugnen. Och som man ser här så är resultatet sånt. Då får man lite av den gode ljusen som ligger I botten också. Man ser att det är färdigt när köttet har lossnat från benet, slik som det här. En annan ting som är väldigt vanligt att göra på lite edlere köttstycker, då ska vi sortera. Sortera vill ju säga att det ska stekas fort. Vi ska inte genomsteka det. I detta tillfälle här så ska vi bruka ytterfilé av oxe. Då salter vi och pepprar vi köttet först. Det gör vi alltid för det blir en mycket bättre smak på det. Så är det viktigt att ha en varm panna. För som sagt, detta ska gå fort. Och det ska inte genomstekas. Det som också är viktigt att tänka på när man sorterar ting, det är att inte ha för mycket I panna om gången. För lägger man massa kallt in I en varm panna, sänks temperaturen och då slipper köttet mycket vätska, så då blir köttet hellre kokt än att det blir stekt. Sortert kött det brukas så gärna I sauter för exempel. Alltså gryte där man först svirar av köttet och så lagar man sausen med garnityret och så tillsätter man köttet helt till slut. Då köttet fortsatt har en lite medium kärna. Så fort går det alltså. Och det som är nu är ju köttet fortsatt varmt, så vi har faktiskt stekt det lite medium minus nu. För nu trekker fortsatt värmen utifrån lite in I köttet. Så om ett par minuter då är detta här akkurat stekt slik vi vill, för då har värmen fått utveckla sig in I köttet. Hvis man kutter I detta här nu med en gång så vill det bli som man gör när man lager biff för exempel, att man steker det och kutter I med en gång så släpper det massa vätska. Nu har det kokte köttet vårt stått och småputtra I en timmes tid här. Åh,
lukter fantastisk. Kan vi se hvordan det blir? Han her har man et kjempefint stykke kjøtt. Dette her kan jo brukes forskjellige typer kjøtt. Det er jo seie kjøtttyper som brukes til koking. Litt avhengig av hvordan man skal servere det, så er det greit å ha de litt sånn medium store biter for at det skal holde konsistensen godt. Er det for små biter, så kan det fort bli litt grøtete. Så jeg synes litt sånn halvstore biter kjempefint. Her kan man selvfølgelig smake til med salt og pepper i etterkant hvis det nødvendig, men når vi bruker en oksekraft med mye smak, så kommer det automatisk mye naturlige gode smaker, både fra kjøttet, fra kraften og fra grønnsakene.